Handcream är ytterligare en sån här superhero-produkt som alla människor borde ha i bilen, på jobbet, på kontoret, på sängbordet. Det är alltså en helt fantastisk återfuktande kräm som återställer fuktbalansen i händerna, reparerar nagelband, är stärkande för naglarna. Våran innehåller både rapsolja och broccoliolja. Och det som är så fint med de här är att det är oljor som inte upplevs som så feta utan de går snabbt och lätt in i huden och hudytan känns torr. Väldigt mycket E-vitamin har vi i den också. Och vem är det då som ska använda den här handkrämen? Det är ju faktiskt alla som är i behov av att återfukta sina händer. Finns det något snyggare än ett par, ni vet, sådana här icke-torra händer? Alltså de är mjuka, fina och man får fram lyster och nagelbanden är snygga. Så att det är ju faktiskt alla som bör ha det här. Vi har valt att använda en doft i den här som är väldigt lugn också. Det är lite tonkaböna, lite vit mjuk blomma, lite ros. Alltså den är ganska maskulin på ett sätt, men den är väldigt lugn. Så man kan med fördel använda den på kvällen innan man går och lägger sig, för den är lite lugnande på samma gång också.